Så funkar det. Vi ska byta ämne. Vi har fått en fråga från Annette. Frågan lyder, varför heter det 11 och 12 istället för typ 11 och 12? Alltså som det sen fortsätter vid 13, 14, 15 och så vidare. Det verkar vara återkommande på nästan alla språk att jävlas med just 11 och 12. Och jag håller med Annette. På engelska är det ju samma sak, 11, 12, men sen blir det ett mönster 13, 14. Också på danska 11, 12. Men sen 13, 14. Nu har vi med oss Sten Kaiser, professor i matematik vid Uppsala universitet. Hej Sten! Hej, hej! Och du är också intresserad av språk. Oh ja, ja, det här är ett germanskt fenomen. Om vi går till turkiska, ja, men där är det perfekt. Det är upp till 10. Så, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Och sen börjar om. On, bir, on, iki, on, üç, on, dört. Så där är det perfekt. Så där har de ett mönster redan från 11. Så då säger de motsvarande att vi skulle säga 10-1, 10-2, 10-3. Exakt. Och det uppskattar ju jag. Det ger ju mig ett lugn. Så hade jag ju velat ha det. Ja. Om du skulle spekulera, varför är det så i germanska språk att 11 och 12 har fått helt egna ord? Det dröjde ju väldigt länge innan 10-talet blev viktigt. Det här förstår jag inte, berätta. Jag hade en god vän som påpekade att om man kommer till England, det är få som anar hur liten betydelse ordet talet 10 har där. De hade myntsystem som var pennies och shillings och pund, 20 eller 12. Och de hade vikter som var liksom i pounds och annat. Och längder med fot och yards. Och det var aldrig 10, inte för den franska revolutionen fick ju 10-talen den betydelsen som det har numera. Före dess var det samma sak här, att det var inte baserat på 10. På den tiden så var kanske 12 ett viktigare tal än 10. Absolut, så var det ju. Och då är det inte så konstigt att de har egna ord förbi 10, 11, 12. Ja. Sten, det retar mig att 11 och 12 inte följer mönstret som sen uppstår med 13, 14. Om jag skulle föreslå att 11 ska heta 1 ton, 12 2 ton. Är du med mig i detta? Jag skulle hellre göra det fullt logiskt på att säga 10, 1, 10, 2, 10, 3. Det allra bästa är att alltså få 10-talet först. Som vi har från 20. Ja. Om vi gjorde det redan från 11. Vi bestämmer detta, ja. Sten. Jag använder massmedia för att få ut det och sen så förändrar vi svenska språket tillsammans. Okay. Tusen tack, Sten. Ha det bra. Tack så bra. Hej då. Det svenska språket. Och härmed så döper vi alltså om 11 till 10-1 och 12 till 10-2. Ja. Och sen då 10-3. Och så vidare. Hoppas du är nöjd med det här svaret, Annette. Orden 11 och 12 är alltså en rest från en tid då 10-talen inte var så viktiga. Och det är ju knasigt att tänka sig, Anders, att människan inte alltid har räknat på det sättet som vi räknar nu. Mm. Eller hur? Ja. Sten har skrivit en bok om bland annat det här, hur det gick till när människan började räkna och hur det lät. Och det mest chockande för mig är att det tog väldigt lång tid innan vi människor kom på att man kunde räkna på fingrarna. Ja. Så här skriver Sten i boken. De äldsta räknesätten var binära och använde talet 2 som bas. Ja, och om man då ville räkna sina 6 ekorrar som han har fångat, ja, då lät det så här. 1, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 2, 2. Sen hade man inga fler räkneord. Däremot hade de rika och varierade möjligheter att säga många. Man hade alltså inte fler räkneord än 1 och 2, som man då fick kombinera ihop. Vad hette 6? 2, 2, 2. Precis. Ja. Men så småningom så fick även talen 3 och 4 egna namn. Så här säger Sten. En gång i tiden så var talen 3 och 4 stora tal. I en traditionell stenålders eller primitiv jordbrukskultur så har du väldigt sällan många saker. Men man behövde inte stora tal. När uppstod behovet av att kunna räkna längre än till 3-4? Ja, i stort sett när du får stora jordar med får. Om man skickade iväg en herde
i fåren. Så måste, vill man veta att han kom tillbaka med lika många. Och då uppstod ett behov av att kunna räkna längre än till fyra. Ja, ja. Det känns som att du gick iväg med fler får än vad du har med dig tillbaka. Nej, nej. Kolla här. Jag gick iväg med många får och titta, det är fortfarande många. Räkna själv. Okej, okay. 1, 2, 3, 4, många. Ja, du har rätt. Så här skriver Sten i sin bok. Nästa steg blir att orden för 3 och 4 kombineras till exempel 3, 2, 3, 3, 4, 3. Innan man upptäckte att handen har 5 fingrar. Yes! Äntligen så upptäckte man att handen har 5 fingrar. Att man kunde räkna på fingrarna. Därefter utnyttjade man fingrar, händer och fötter och kunde därigenom ge namn åt alla tal upp till 20. Ja, och om man då skulle räkna sina 20 får, Anders, ja, då lät det ungefär så här. 1, 2, 3, 2, 2, hand. Hand, där är vi alltså uppe i vad då, Anders? 5. 3, 3, hand, 2, 4, 4, 1 från 2 händer, 2 händer. Är du med, Anders? Nej. 2 händer? 10. 10 såklart, ja. Så fortsätter man med tårna. Händer 1, händer 2, händer 3, händer 4, händer fot. 15. Händer fot 1, händer fot 2, händer fot 3, 1 från man, man. Man. 20. 20, precis. Ja. Händer fötter kan man också säga kanske. Ja. Sten understryker i boken att det här inte är någon exakt översättning av något språk som man vet har funnits, men att den här principen var allmänt förekommande. Det svenska språket.